Hei, sier jo. Hvilke mat kunne jeg gjøre? Ja, vi spiller på hele veien. Og Nikita, du gjør jo en kanonmat, hvor da var jo. Takk, ja. Ja, og hva sier du, Smilla? Ja, det känns bra. Tycker jag att jag är nöjd med mitt spel och ja, alla spelar bra, så... Men ni spelade ju smart i slutet. Ja, det fick in någon boll där, öppet mål. Ja. Nu blir det finalen då. Ja. Och då möter ni... Lund. Ja, har ni mött dem förut? Ja. Hur ja. Har det gått då? Nej, då har det inte gått så bra, men de är ett bra lag, men vi ska slå dem. Ja, det hoppas jag att ni gör. Ni har ju några kompisar här bakom som står här och tittar. Allihop, och inga vill vara med. Ja. Och hon som var kaxigast här i Sjöberg här då, hon vill inte vara med, sa hon. Ni får ladda till finalen, tjejer. Ja, det är ju så. Då hoppas jag att det går bra. Ja. Tack så mycket.